Som vi alla vet så är det överskuggande problemet på sjön att hålla reda på styr och babord. Ska det vara rött till höger eller hur är det nu igen? Problemet är nu löst tack vare styr- och babordstrumpan SOS. Du behöver nu bara kasta en blick på dina fötter för att genast avgöra vad som är styr- och babord. Ska du backa så är det bara att korsa fötterna. Styr- och babordstrumpan SOS. Den oumbärliga artikeln för oss aktiva båtmänniskor. Se även filmen SOS med premiär juldagen.